Fair Play är svenska mästare för första gången på här sidan sedan 2018 inomhus. David Ekroth, det här har vi väntat på och längtat efter. Hur känns det? Ja, absolut, det har vi längtat efter. Det känns fantastiskt. Det är mycket som går runt just nu, men fantastisk känsla. Jag tycker det var ett så otroligt starkt sätt att låna också till. Det var härligt. Ja, 4-1 blev det ju mot Solna. Solna i år igen, precis som förra året, då vann Solna efter att ha fått 2-0-överläge efter dubblarna. Nu hade vi 1-1 då efter dubblarna. Vad var din känsla efter dubbelmatchen? Känslan var ju att vi är med i matchen. Jag visste att vi skulle öppet väldigt tätt. Det hade ju varit väldigt tungt att ligga under 2-0. Sen så, alltså, även dubblarna var gick ju fram och tillbaka. Och det blev 2-0 till oss. Det kom till dem och det är 1-1 som blev nu. Så det var ovisst in i det sista. Men det blev 1-1 så kände jag att vi kör. Ja, det fanns inte. Det kändes som att ni verkligen steppade upp när det var singeldags liksom. Ja, absolut. Det är väldigt imponerad till hur de i det läget lyfter sig hela in alla gång. Jag tyckte det var enormt hög nivå på tennisen i samtliga gånger. Både vi och Salmi. Det jag hoppas att publiken tog till sig det och sådär, att det var fantastiskt. Det var det verkligen. Du, nu sitter guldhatten på här. Var det kvällen här, vad kommer att hända? Vet du någonting, har du planerat? Det har ju varit mycket planering nu när matcher och sånt ska spela. Och nu har du haft något litet sådär, kanske ändå med vänsterhanden, planerat lite för en eventuell guldfest. Ja, den har inte jag behövt planera. Jag har planerat tillräckligt nu för ett tag, men någonting är på gång. Så det blev väl middag i stan här med det härliga gänget och andra och ett par timmar. Och det härliga gänget, det är en stor faktor till det. Det stora som sen ska vänta. Ja, det som jag nämnde tidigare, det är liksom, det är en sak att vara en bra tennisspelare. Eller ha ett bra lag med tennisspelare. Men det ska funka. Jag tyckte att generellt sett i elitserien i år så tycker jag att alla lag har haft väldigt hög nivå. Men kan man kombinera det med den typen av den sociala biten som vi har haft och hur kemin funkar så bra med andra. Så jag tycker att det är ett bra koncept. Ja, nu en fortsatt trevlig kväll då, David, och elitserien är över för nu. Det ger fantastiskt bra med det här slutet. Fair Play, svenska mästare. Här är David Ekroth med guldhatten på och vi önskar alla som tittar förstås en trevlig kväll.